Ja, hej. Idag är det julafton och jag skulle vilja passa på tillfället att tillönska alla de som tittar på smark.se en god jul och ett gott nytt år, och vi hoppas på ett framgångsrikt år i 2013 som sen ska leda till 2014, där vi förhoppningsvis återfår makten i Sverige. För precis en vecka sedan så hade vi fullmäktige här i Åstorp, budgetfullmäktige. Och jag tog det upp lite grann, egentligen felaktigt, men jag var så upprörd så jag tog upp det här om, det var ju rikspolitik, om Anders Borgs nu utlovade, eller rätt till och med beslutade, bidrag till bolagen i Sverige. Han ska sänka bolagsskatten med 16 miljarder kronor. Och det har man ju nu fattat beslut om. Och i september, då bedömde Anders Borg att Sveriges ekonomi skulle växa med 2,7% under 2013. Nu efter det att beslutet är fattat om den här sänkningen av bolagsskatten, så har han reviderat den här tolkningen till att nu ska vi bara växa med 1,1% under 2013. Då kan vi ju konstatera att det han sa i september, när han visste om, alla andra sa att det var en överoptimistisk prognos med 2,7% tillväxt. Men Anders Borg fick ju hålla fast vid det, alltså ljuga oss rakt i ansiktet, bara för att han skulle ha plats i reformutrymmet till att kunna skänka företagarna i Sverige 16 miljarder kronor. Alltså 16 miljarder kronor är mycket pengar. Det räcker bland annat till, eller skulle kunna räcka till någonstans mellan 35-40 000 lärartjänster. Eller man skulle kunna fixa lönerna för alla lärare och sjuksköterskor i Sverige så att de blir konkurrenskraftiga. Eller skulle man, som TCO har räknat ut, för 7,5 miljarder skulle man kunna fixa till A-kassan. Både sänka avgifterna i den försäkringen och höja taket. För idag är det ju faktiskt så att vi har 150 000 arbetslösa som inte är försäkrade. Och då säger jag ju, Hillevi Engström, att har man ingen försäkring, då får man ju vända sig till det sociala. Och det är ju också en, att man lämpar över kostnaderna på kommunerna istället för att ta dem i staten. För arbetslöshetsförsäkringen borde ju liksom då täcka sådana kostnader. Men då får vi det försörjningsstöd här i vår kommun istället. Men för 7,5 miljard skulle man kunna ordna till A-kassan. Och då är det 8,5 miljarder över som man skulle kunna använda för att bedriva en arbetsmarknadspolitik. Men det är inte aktuellt. Vi kan konstatera att de fattiga barnen, de sjuka, de arbetslösa, de får ingen julklapp av Anders Borg i år. Däremot så får företagarna och bolagen en julklapp på 16 miljarder kronor. Som kunde användas på ett mycket, mycket bättre sätt. För nästan alla ekonomer är fullständigt överens att sänkning av bolagsskatten, det är ingen bra krispolitik. Det ger inga nya jobb. Det ger bara mer pengar i fickorna på aktieägarna. Men vi får väl kämpa vidare och hoppas att vi kommer till ett bättre läge 2014. Så att vi inte fortsätter den här bidragspolitiken. Där man delar ut bidrag för de som har råd att anlita bartenders, kockar i hemmet. De som har råd att renovera och bor i villor och bostadsrätter. De får ett bidrag på halva kostnaden från staten. Ja, det är ett fantastiskt land vi lever i. Men trots detta så vill jag tillönska alla som tittar en god jul och ett gott nytt år. Och vi hörs igen. Hej då!